Okej. Hejsan. Vill du hänga med och läsa Fantomen? Jag är ingenjör. Nej! Ett koordinatsystem består vanligtvis av två mot varandra gående axlar. Ja, men det är ju bara för att inte du kan bestämma hur mycket ketchup du vill ha. Det är lite krångligt. Ja? Jag är ingen tomte. Och jag önskar mig ett svärd. Är du tilltalad? Nej. Nej, du behöver en raket förstås. Ja. Ketchup ur ketchupflaskan. Ketchup ur ketchupflaskan. Ketchup ur ketchupflaskan. Det är som att ungefär skaka ut lagom punkt mellan axlarna. Och avståndet till var och en av axlarna kallas kort. En riktig tomte. Sluta andas.